Den. Ja, det spelar inte sista roll. Huvudsaken var att se vulkanen. Ja. Hade sett en vulkan. Och det var ingen dålig. Nej, fan ingen dålig vulkan. Det är verkligen som de skrev i boken så här att det typ är månlikt landskap. Mm-hmm. Det känns så. I take picture of a Mount Bromo. Nice. Take a picture with sunrise. Gracias. Thank you.
Alla åsa.